tittar på TV4-nyheterna live. I slutna grupper på Facebook delar kvinnor med sig av överbliven bröstmjölk. Detta för att hjälpa varandra när brist på bröstmjölk gör att det är svårt att få tag på den på kliniker. Men istället för att hjälpa barnet kan det här vara livsfarligt. I studion har jag med mig Josefin Lundström som är överläkare, neonatolog och ansvarig för nätverket Milknet. När du får höra om de här Facebookgrupperna att kvinnor delar med sig till andra, vad tänker du som läkare då? Ja, först och främst så förstår jag att grupperna kanske finns eller att kvinnor känner att de vill göra allt de kan för sin nyfödda barn. Men det de gör är att de utsätter sin bebis för oerhört stora risker. Vad finns det för risker? Ja, risker med okontrollerad bröstmjölk är ju att man överför virussjukdomar som HIV och hepatit. Även stora mängder bakterier kan överföras och ge svåra bakteriella infektioner hos bebisarna. Och sen överförs alla eventuella läkemedel och eventuella droger som kvinnorna kanske tar också till bebisen som kan ha negativa effekter. Men vad kan det få för konsekvenser om man då ger sitt barn någon annans bröstmjölk som man inte har kontroll över? Ja, som sagt, man kan få svåra infektioner och bland annat kan ju hepatit leda till permanenta leverskador. Och sen droger och läkemedel kan ju ge både kortsiktiga och långsiktiga problem. Jag ska prata lite mer med. Nu vänder jag mig till Frida Vibus Lundgren som är doula och kursledare i amning. Och du är administratör för en sån här Facebookgrupp. Vill du börja med att beskriva, Frida, hur det går till när ni byter eller ger bort bröstmjölk? Ja, ofta är det ju mammor som redan har donerat men som har passerat 3-månadersgränsen som jättegärna vill fortsätta och hjälpa dem som behöver bröstmjölk. Och då anmäler de att de har mjölk och så finns det någon i närheten som kanske vill ha mjölk och så kontaktar de varandra. Så det är bara en förmedling och då får det inte utbytas några pengar någonstans emellan. Varför behövs en sån här Facebook-bröstmjölkgrupp? Det fanns ett behov. Utomlands så är det ju vanligt att man delar mjölk med varandra och att man får liksom donera längre än 3 månader och sådär. Det fanns ett behov. Folk frågade och folk erbjöd. Så då kände jag att de måste få knytas ihop någonstans. Vi har Josefin Lundström här i studion som är överläkare och som också berättar vad det finns för risker med att ge sin bröstmjölk utan att det är testat eller så. Vad säger du om det? Ja, det förstår jag att det finns risker och det är alla medvetna om. Att utbyta kroppsvätskor är ju alltid en risk. Och det här är ju ett helt medvetet val och som sagt var, de flesta har redan donerat bröstmjölk till sjukvården men passerat 3-månadersgränsen. Så ja, det är helt frivilligt. Varför behövs sådana här typer av Facebookgrupper? Folk vill hjälpa varandra. Många är medvetna om att komjölksersättning inte kanske är det bästa för just mitt barn. Så ja, nej, jag tycker att det finns många arenor. Jag tycker att sjukvården kan bli mycket bättre på att hjälpa folk som vill ha donerad bröstmjölk istället för ersättning. Många har upplevt problem med ersättning när de har ätit till sina andra barn och vill göra ett val att ge bröstmjölk istället. Vad skulle ni behöva hos sjukvården för att sådana Facebookgrupper inte skulle behövas? Jag tror att givetvis mer pengar då, eftersom jag tänker att vi behöver kunna donera längre. Inte bara 6 månader kanske heller, utan även ännu längre. Och att det finns uppsamlingsplatser eller att någon kommer och hämtar mjölken hos den som donerar. Kanske, nu finns det 28 mjölkbanker, men på BB att det finns man kan komma och lämna enklare än vad det är idag. Men hur ser du, Frida, på den hälsorisken som ändå finns med att ge bröstmjölk som inte är testat eller som då tas på en klinik utan att ge bröstmjölk till någon annan och inte veta vad det kan få för konsekvenser? De som ber om bröstmjölk är oftast ganska noga med vad de ger sina barn och har väldiga krav och så på bröstmjölken. Och som sagt, de flesta är redan donerade till sjukvården men har gått över 3-månadersgränsen. Så att, och sen som sagt, det är helt frivilligt. Man får bestämma själv. Och alla bestämmer själva vad de ger sina barn. Sjukvården är ganska kritisk till sådana här typer av då, grupper. Vad säger du till sjukvården när du får kritik? Jag tycker att det är bra att de är kritiska. Då kanske de funderar på om de ska göra någonting åt saken själva. Att de ska möjliggöra detta
så att fler får bröstmjölk. Jag är ju doula också och det är jättemånga som inte vill ge sina barn ersättning efter förlossningen om de behöver tillmatas. Men ibland är det blankt nej för att barnet är fullgånget och friskt och sådär. Och jag tycker det är jättesorgligt. Man måste kunna få välja om man vill ge sitt barn ersättning, tycker jag, för det är ändå från en ko. Häng kvar där, Frida. Nu vänder jag mig till Josefin Lundström igen. När du hör Frida här prata om att de vet riskerna men de tycker att det behövs ändå. Vad säger du om det? Ja, jag tror att vi har lite samma mål, låter det som. Att vi skulle ju, vill ju också att man kan att få fler människor att donera. Att det skulle finnas ett överflöd av donerad bröstmjölk vore ju underbart. För då skulle vi kunna ge det till alla våra barn på neonatalavdelningarna, men även då kanske om det finns så pass mycket att även utomstående skulle kunna få donerad bröstmjölk som är testad och pasteuriserad och kontrollerad på det strikta sätt som vi gör. Så det låter ju underbart om det var så att man kunde få till det så att det skulle räcka för alla. Men varför fungerar inte det här donationssystemet bättre om det ändå finns ett behov av bröstmjölk? Jag tror den ena biten är att folk vet inte om att det behövs bröstmjölk och att man kan donera bröstmjölk. Man behöver få ut information redan på mödravården, på BB, på BVC om att man kan donera bröstmjölk om man har för mycket. Sen så tror jag att man behöver underlätta för de som vill donera hur man ska lämna mjölken. För det är kanske lite besvärligt att ta sig själv och sin nyfödda bebis ganska långa sträckor för att åka till de bröstmjölksbanker som finns. Att möjligheten att kunna lämna närmare hem eller att någon kommer hem och hämtar bröstmjölken vore underbart. Då tror jag vi skulle få väldigt mycket mer människor som vill donera bröstmjölk. Så vi hörde här så berättar ju Frida att många av dem som donerar i de här Facebookgrupperna, de har också donerat till bröstmjölkskliniker också, så de är testade och de är säkra. Kan det finnas någon lösning på så sätt att man kan gå och testa sig eller se att sin bröstmjölk är okej för att kunna ge privat? Eller vill du enbart att det sker på kliniker? Ja, i nuläget vet jag inte riktigt. Jag tror inte att man kan testa så för att det av resurser behövs för att ta emot de mammor som kommer den vanliga vägen och för att det ska räcka bröstmjölken till dem nyfödda som behöver som ligger inne på avdelningarna. Men hade man självklart mera resurser, mera folk som jobbar på bröstmjölksbanker, mera lagringsmöjligheter och fler bankmjölkscentraler, så absolut, då kan jag tänka mig att det skulle kunna finnas möjlighet för även de som inte har sjuka nyfödda att få bröstmjölk. Men vad vill du säga till de som dels startar eller är med i sina Facebookgrupper eller till mammor som faktiskt väljer att ta emot bröstmjölk för såna här Facebookgrupper? Ja, jag måste ju ändå fortsätta att säga att det är ingenting vi rekommenderar. För vi vill ju gärna att bröstmjölken ska testas och sen att den även hos oss pasteuriseras, det vill säga att man tar bort eventuella virusar och bakterier som inte man har testat för så att den blir helt säker. Så jag skulle ju fortfarande avråda från det. Och Frida, jag vänder mig till dig igen. Vad vill du säga till sjukvården som då avråder från att göra så här men att det fortfarande behövs? Jag tänker att 3 månader är ganska kort tid i en nybliven förälders liv. Det är ungefär då man har kommit på plats med amningen och allting. Man har det mesta börjar flyta på och då är man helt enkelt, liksom, då är man inte, då vill de inte ha en längre. För då är det liksom, ja, men då duger inte mjölken. Det skickar signaler till föräldrarna, tänker jag också, att efter 3 månader är mjölken inte duglig. Ingen som vill ha min mjölk efter 3 månader. Så jag tycker verkligen att man ska se över det här med 3-månadersgränsen. För så vitt jag har förstått så är den inte vetenskapligt, alltså att det är efter 3 månader är det liksom så. Men jag kan tänka mig att det också handlar om att man ska ha möjlighet att ta hand om mjölken som kommer. Och vad är efterfrågan i av sjukvården så att era Facebookgrupper inte ska behövas? Att man ska få donera längre och att det ska bli enklare. Och vad svarar du på det? 3 månaders... Ja, för första vill jag bara förklara att den här 3-månadersregeln handlar ju inte om att bröstmjölken blir dålig eller efter det, utan det handlar om att de som hos oss på neonatalavdelningarna får den här bröstmjölken är extremt för tidigt födda barn och de har ett väldigt stort behov av framförallt högt proteininnehåll i bröstmjölken och den vet vi att den sjunker
allt eftersom, och ungefär i 3 månader så är den väldigt låg. Och då är den bröstmjölken knepig för oss att ge till de för tidigt födda, för vi måste lägga till så mycket extra ämnen i bröstmjölken som blir besvärligt för bebisarnas magar. Så att det är inte så att bröstmjölken blir dålig efter 3 månader, men den är inte riktigt tillräckligt energirik och proteinrik för de för tidigt födda som just nu får bröstmjölken. Det är de som prioriteras för att få? Just nu är det de som prioriteras, för att det finns inte så att det räcker till alla. Hade vi ett överflöd på bröstmjölk så behöver vi inte prioritera bara dem. Utan då kan vi framförallt ge bröstmjölk till även större barn. Och då kan ju den här lite äldre bröstmjölken som närmar sig 3 månader fungera jättebra. Men om vi ser det här, den här Facebookgruppen som Frida har varit med och startat, kan man lära sig någonting av att sådana typer av sociala nätverk är lättare att sprida och nå folk än sjukvårdens nätverk, att nå ut till folk och få in bröstmjölk och få folk att ta emot bröstmjölk? Ja, det kanske man kan. Jag vet inte riktigt. Sjukvården har ju lite svårt kanske att få ut information, men jag tror att man kan satsa på information där kvinnorna är gravida, att få ut informationen där. Sen tror jag att för att undvika att kvinnor känner att de inte får lämna bröstmjölk för att det är fullt, så behövs det ju mer resurser till bröstmjölksbankcentralerna med lagringsutrymme framför allt, tror jag, så att man kan ta emot allt som alla vill lämna. Tack Josefin att du var med oss, och tack Frida att du var med oss via Skype. Det är alltså Facebookgrupper som erbjuder då att kvinnor ger bröstmjölk till andra. Men enligt sjukvården finns det givetvis risker. Men så länge nu tackar vi för oss.